Josef Waste, är du med Josef? Jag ser att du ser ut som du är på hugget där. Underbart. Jag är på hugget. Ja, då ska jag göra så här, melodiradioövergång här. Så här. Josef Waste, han är environmental educator, ecologist, fisheries and wildlife management, stod det på LinkedIn när jag googlade. Men du är också fiskargädda och forskat på otoliter i abborre. Men nu ska du berätta om miljöverkstans verksamhet. Och vi förflyttar oss då från Halland och Törsölandet till Haninge. Välkommen Josef och varsågod. Tack. Det blir spännande för mig första gången jag håller i en digital presentation. Hörs det bra? Hur är det med ljudet? Tummen upp. Då ska vi dela skärm. Ja. Ser ni presentationen? Bra. Kanon. Man ser också bilderna i kanten så du kan trycka på visa helskärm där. Hoppas jag att det funkar bra den här gången. Så. Så, superbra, perfekt. Jättebra. Tack för en fin introduktion, Per. Ja, jag heter som sagt Josef och har tidigare jobbat lite grann på SLU med ålar och abborre i Östersjön. Du nämnde otolit forskning. Det var det jag skrev upp mitt examensarbete om. Men nu för tiden sitter jag här i Haninge och har jobbat i snart 5 år som biolog och pedagog i miljöverkstaden som är Haninge kommuns naturskola kan man säga. Jag försöker bläddra på bilderna här. Kan vi se. Ofta går det med pilknappen bara, men det går med nedåtpilen kanske. Man ser så där, men annars kan du köra helskärm också. Så Bra. där, snyggt. Ja, då är vi med. Jag berättar lite kort om verksamheten och sen kommer jag att berätta om hur vi faktiskt jobbar med sötvattenspedagogik. Så hos oss då i Haninge, vi är 2,8 tjänster. Det är lite gott och blandat här. Två biologer, jag är en av dem då. Vi har en socialpedagog och en kulturgeograf. Det tycker jag är jätteroligt att vi kan blanda våra olika kompetenser och att vi har lite olika syn på saker och ting. Så det är roligt att diskutera. Vårt uppdrag, lärande för hållbar utveckling i Haninge. Då är det ungefär 70%, 75% som är riktat mot skolverksamheten. Då vi har temadagar för grundskolebarn, årskurs 2 till 6. Jag tycker att en väldigt viktig del av min tjänst är att inspirera andra pedagoger så att de vågar lära inne ute, vågar tänka, ja, men jag kanske kan ta min klass ut till skogen eller vid vattnet. Så det, jag ser det som att det handlar inte bara om att utbilda barn utan försöka ge inspiration och tipsa lärare hur man skulle kunna göra när det gäller utomhuspedagogik. 25% då av verksamheten riktar sig mot allmänheten då vi har guidningar och workshops och bygga olika, till exempel insektshotell och fladdermusholkar. Så det är också kunskapsbyggande och att inspirera allmänheten inom naturvård eller naturfrågor. Här hittar ni oss, Haninge då. Det ligger ungefär 20 km söder om Stockholm. Som ni ser där på den kartan till vänster. Och om vi tittar lite närmare på just var verksamheten ligger så är det i Rydans naturreservat. Och vi har två sjöar som vi kan utnyttja då för när det gäller vattenpedagogik. Och det är det som jag kommer att prata mer om alldeles strax. Hur arbetar vi med vattenpedagogik? Jag har tagit några exempel här. Dels har vi jobbat med SFI-klasser tidigare och det var en del av en integrationsprojekt där vi jobbar med fiske och friluftsliv.
Så jag har köpt in, du nämnde Per att jag är fiskeintresserad. Det är kanske min största hobby. Så för mig var det en dröm att kunna köpa en liten fiskeutrustning för att kunna använda det i det här syftet att integrera eller lära ut hur man fiskar och försöka skapa ett intresse för friluftsfrågor. Så där bild ett ser vi en bild på en brygga där vi fiskar efter lite mört och abborre. Och sen hade vi även utomhusmatlagning. Sen har vi ett tema för årskurs 4 elever som heter Släng rätt i toalett. Där vi pratar om varifrån kommer dricksvatten. Jag stod där till vänster av bilden, där bild 2 i på vattenutställning eller vårt vattenrum. Som är en interaktiv utställning där vi följer vattnets väg från Mälaren hela vägen till Östersjön och prata om vilka steg som finns på vägen, vad som händer om vi spolar fel saker i toaletten och hur det påverkar miljön i slutändan i Östersjön. Vi pratar lite om övergödning. Och bild 3 där ser man faktiskt en våtmark. Och här ser vi då en bonde som är ute och sprider gödsel, men han tyvärr har lite dålig koll på väderleken. Och det regnar och all gödsel som han sprider där, en del, stor del hamnar i den här lilla bäcken. Jag vet inte om det syns, man kanske får använda lite fantasi, men i mitten där finns en liten bäck. Och där finns det ett rör med där man kan hälla ut vatten i en tratt. Så vi blandar vatten med lite färg. Ja, man ser längst ner, det finns en liten mugg med färgade vatten. Det ska åskådliggöra gödsel som man häller ut. Och då har vi även där en flaska med mossa, sand och stenar. Så vi ska försöka visa upp och berätta om varför vi anlägger vårt märke och vad det har för syfte och funktion och hur det fungerar. Jag får prata på lite här. Vi har även arrangemang för allmänheten och det jag kommer att prata mest om idag är den här människans exploatering av mark och vatten, och det är för årskurs 6 elever. Bakgrunden till det här är att Haninge växer väldigt fort. Snart är det 90 000 invånare och ju fler vi är, desto mer påverkan vi har i naturen, på naturen. Vi ville berätta och visa att människan är väldigt beroende på naturen. Men hur hänger det ihop? Hur hänger vårt samhälle ihop med en hållbar utveckling? Och vad är vi beroende av? Och vad ska man tänka på? Så dels gör vi det här i en av sjöarna och Övre Rudasjön. Det är också kopplat till läroplanen förstås. Hur många minuter har jag kvar? Bara så jag vet. Du kan hålla på 7 minuter till. Jättebra, okej. Så, här har vi då Rudens friluftsområde. Det är väldigt många människor som vistas här. Det är väl utnyttjat. Ute i en badplats, Sörmlandsleden, mountainbiking. Det finns skidspår under vintern. Man kan åka skidor här på, eller skridskor, förlåt, på sjön här. Det plågas. Så det är väl mycket folk som vistas här i närområdet. Samtidigt så ligger det väldigt nära. Det vi ser där i bakgrunden är Haninge centrum och pendeltåget. Så det är ganska bra på det sättet när man ber barnen att fundera på hur människor påverkar det här området. Det finns ganska mycket folk i och kring just den här badplatsen där vi använder för vår utbildningsdag. Sjön är ganska långgrunt, 8 meter djup, och det finns lite dagvatten som rinner in i sjön från närområdet. Här ser man ett ställe där man kan hova. Så uppdraget, dagen går ut på att barnen tillhör ett forskningsteam. De ska genomföra en undersökning och försöka ta reda på hur sjön mår. Varje grupp får ett protokoll och de ska bedöma hur människor har påverkat sjön. Och då ska de även skriva upp en slutsats där vi ses på vårt forskningsmöte efteråt. Så det är uppdelat i 3 delar.
första delen av den här analysen är att titta runt i undersökningsplatsen, beskriva vilka mänskliga aktiviteter man ser, om det finns någonting som skulle kunna vara en källa till förorening. Och sen ska man även plocka lite skräp. Dels för att det är bra att vi får bort skräpet, men även att vi kommer att prata mer om hur lång tid det tar att brytas ner i naturen efteråt. Sen har vi en liten kemisk undersökning, pH-test, och vad det innebär för vissa arter. Och då använder vi flodkräftan som är en organism som vi vill bedöma om det skulle kunna finnas i sjön. Så vi tar ett vattenprov, ser vad det är för pH. Och sen utifrån det, flodkräftan behöver pH-värden över 6,0. Så då vill vi att barnen ska försöka lista ut om det skulle kunna finnas i sjön. Sen kommer vi till den sista delen, och det är en biologisk undersökning. Växter, växtplankton och övergödning. Så vi tittar på vilka växter, och vi tar ett vattenprov och ser hur grumligt vattnet är. Försöker lista ut om det är mycket näring, för att det är beroende på hur mycket plankton, växtplankton finns i vattnet. Sen håvar vi. Och alla grupper får en håv och de här baljar och plast eller terrarium som det kanske heter. Så har vi upp en del organismer. Sen kommer vi till artbestämning efteråt. Man kanske hovar i en 15-20 minuter tills man har fått ihop några organismer. Sen är det dags att läsa i böcker eller använda sig av den här artbestämningsnyckeln. Och fylla i en protokoll eller rapportera in. Har vi fått låna av Askövikens naturskola. Så man klurar ut hur många arter man har fått. Eller om man inte har hittat den alls. Och efteråt då, eftersom vi vill försöka veta hur människor har påverkat sjön. Då handlar det om försurning och hur mycket organisk material finns i sjön. Övergödning. Och det ber vi barnen att se om de har hittat några av de här indikatorarter, och då försöka bedöma efteråt. Kan ni utläsa om övre Rudosjön är påverkad? Så blickar vi tillbaka, mänskliga aktiviteter, nedskräpning, vilka arter ni hittat, motivera ett svar, och så ses vi efteråt på vårt forskningsmöte. Så går vi vidare, vi har den här skräptidslinjen. Allt det här skräpet som de plockade tidigare, vi har här då en skräptidslinje från en månad till 1 miljon år. Och då ska vi då placera ut de här skräpen längs tidslinjen, och då får man en väldigt tydlig bild över vad som händer om man är ute och fiskar och lämnar fiskelinor, eller om någon rökar och slänger en fimpe där vid sjökanten på badstranden. Hur lång tid tar det att försvinna? Dagen fortsätter här. Jag tror inte jag hinner gå igenom de här två övningarna. Men vi har, jag kan hänvisa till ett häfte här. De här två, du har lite övningar. Tid kvar, så du har minst 2 minuter. Så att det är ingen brådska. Det är ungefärligt. Okej. Dagen fortsätter efteråt med en övning som handlar om anrikning av miljögifter. Och det här brukar gå hem. Vi delar upp klassen så att det blir 16 stycken zooplankton, sektmörta och ågädda. Det beror lite på. Alla får en färg, och så får man springa runt. Vi lägger ut ett rep som är sjökanten. Då får varje elev springa runt. Och i den här, på marken har vi spridit ut både färgade glasspinnar och vanliga. Och det är ju både växtplankton och en gift som har läckt ut. Så får barnen springa runt och hämtar upp de här glasspinnarna. Men de vet inte vad som är vad. Utan vi uppmanar dem bara att springa runt och hämta upp glasspinnarna. Och lägger dem i en pappmugg. Sen släpper vi. Ja, först är det förstås zooplankton som får äta upp de här växtplankton först. Sen efter ett tag släpper vi mörtarna. Och sen gäddorna. Blir man uppäten, då skickar man över sin pappmugg och glasspinnar till mörtarna, eller ifall man har blivit uppäten av en gädda, så skickar man över flera muggar då.
Jag kommer att avrunda här. Jag får hänvisa till den här häftet med den här markanvändning och samhällsplaneringen. Men eftersom dagen handlar om både vatten och mark så har vi en övning där man ska planera en bit mark som är ett orört naturområde som ska utvecklas. Och då ska man bestämma vad man ska bygga. Och här har vi en stor gräsyta också där det finns både vattenresurser, växtresurser. Och så finns det olika djur, köttätare, så jag tror det var en räv och så har vi rådjur, ekorre. De behöver olika resurser för att överleva. Och lite kort så vad som händer när man ber barnen att utveckla de här olika projekt. Vissa resurser försvinner så man kan se vad människans... vilka effekter får alltså, när man tänker i teori. Här ska vi utveckla en fotbollsplan. Det har konsekvenser i verkligheten. Och den här övningen tycker jag är jättebra. För att visa ganska tydligt vad som händer och hur människor påverkar naturen. Utvärdering. Varje lärare får då en enkät som de fyller i. Och några kommentarer vi har fått är bland annat att det var viktigt för eleverna att delta i praktiskt fältarbete. Övningarna var roliga och lärorika och det var roligt att fånga in och artbestämma djuren. Sen har jag några, lite kort, det här är min näst sista bild tror jag. Några tankar som jag har haft, digital utvärdering. Det kan vara både bra och svårt att få in synpunkter. Jag tänker att man har mer tid att fundera över dagen med en digital utvärdering. Men det är inte alltid man får svar eller någonting tillbaka. Köp in fler gummistövlar, även om vi uppmanar läraren att liksom skicka hem ett brev till föräldrarna så är det inte alla som har gummistövlar. Så om man skulle kunna köpa in en 10-12 stycken, det skulle underlätta så att alla kan stå i vattnet och hova. Och sen Digiscope, om man skulle kunna koppla en slags... förstora bilder av de här spännande zooplankton. För vi har hittat ganska mycket hinnkräftor och hoppkräftor. Jag skulle tycka det var jätteroligt om man skulle kunna koppla det till en iPad. Om man skulle kunna ha någon slags mikroskop och sen förstora bilden. För att liksom, visa upp tydligare. Det skulle jag tycka var kul. Jag glömde säga att vi har bara gjort det här en gång. Det var 2019. Så det är långt ifrån ett färdigt koncept. Avslutningsvis har jag några referenser och tips på övningar. Några av de här övningarna, jag har inte kommit på dem själv utan det har tagits av andra. Så här finns en lista som om ni vill läsa mer på i böcker. Finns det några länkar eller referenser. Så, jag vet inte om jag gick över men det var min sista slide. Så jag tack för idag. Stort tack Josef, fantastiskt. Du kan... stoppa din bildvisning om du vill, så är du pepprad med frågor i chatten och positiva kommentarer. Man kan ju bara konstatera det att det som eleverna lär sig på det här viset får uppleva en dag, det stannar kvar i kroppen som minnen som de har kvar hela livet. Så det är så oerhört viktigt, den här typen av verksamhet som du och många andra bedriver. Hoppas ni kan liksom göra det ännu mer. Vi har en och en halv minut ut på oss till frågor och först och främst nu ska vi se här, vilka stadier riktar ni er till med de här övningarna, Josef? Just det. Det var slarvigt gjort av mig om jag inte sa att det var årskurs 6. Just människans exploatering av mark och vatten, det är årskurs 6. Men verksamheten är allt från årskurs 2 till 6, så vi har en varje årskurs har ett eget tema så att säga. Så det som jag pratade om här är 12-åringar, årskurs 6. Och, tack. Och hur lång tid tar en sån här lektion? Är det uppdelat på flera tillfällen, frågar David Boman. Nej, David, det är en dag, 4 timmar. Så det, dels kan det vara så att det är många skolor som åker en halvtimme för att komma till oss. Så det är lite opraktiskt att göra det under flera dagar. De vill göra så mycket som möjligt under ett och samma tillfälle. Så de, om jag minns rätt, är de här hos oss klockan 9:30. Så är det lunch.
halv två tror jag. Så det är fyra och en halv timme ungefär just för den här utflykt. Men annars kan det vara lite kortare för andra yngre barn. Stort tack, Josef. Det finns flera frågor i chatten som vi inte hinner med. Kanske kan, om du hinner besvara någonting i chatten som du ser, så gör gärna det. Annars så dina PowerPoints hoppas vi kan sprida sen, så kan alla ta del av länkarna och kolla vidare där. Och det är just en fråga, har du ett häfte dokument med temat att dela med dig av? Men kan skriva där och svara i chatten kanske. Stort tack, Josef.